så på min med. Mm-hmm. Är det en strippad logg? Mm. Jag undrar om det kan vara. Också. Då jävlar, Axel. Alla sitter och accusar Jonte för det. Och sen du bara, då jävlar. Har du gjort det? Men du, det är Axel, ge mig trä. Axel, ge mig trä. Det är inte jag. Vadå inte du? Men det är Axel, inte. Alla vet. Du är den enda personen som skulle kunna göra någonting sånt hemskt. Mm. Okej, okay, vill säga det. Ja, oh, det var till jag. Till och med Jonte vet att det är, alltså, det är värre än mordförsök. Det var fucking Jonte, fråga alla. Vadå Jonte? Och Axel. Ja, nu. Nej, det var Jonte. Jag vet sanningen. Men jag det var båda två. Vadå vet sanningen? Jonte, okej, okay, nej, nu är det Jonte som ska få skit. Ja, yep, okej. Okay. Ja, oh, Jonte, vad har du nu gjort? Och jävla till bostäck. Jonte, du ska ge mig, du ska ge mig logs. Åh, oh, det här blir... Är det någon som orkar hjälp... Den? Nej, okay, jag vänta. Är ju logs om du ger mig en diamond. Yxa. What the så det var du? Nej, det var inte jag. Helvete. Okej, okay, Jonte ska dö. Låt mig ta hans läppna. Kan du göra efter jag fixar golvet? Nej.